Denna rapport handlar om fiskal kapacitet och automatiska stabilisatorer inom den europeiska monetära unionen. Eller kanske lite annorlunda uttryckt, hur ska vi kunna eventuellt utjämna asymmetriska ekonomiska chocker? Om något land hamnar på ett sätt som innebär att de får svårigheter, kan andra länder hjälpa till? Och det är det vi håller på att undersöka nu i den här rapporten för att komma fram med en slutsats lite längre fram. Det är väldigt viktigt för den lokala och regionala nivån att ha synpunkter på detta. För stabilitet i ekonomin är en viktig förutsättning. Händer det någonting i konjunkturen så kommer ju de lokala uppgifterna ändå att kvarstå. Skola, äldreomsorg med mera. Då är det viktigt att kunna ha ett långsiktigt perspektiv på den ekonomiska utvecklingen. Det intressanta är ju att jag representerar ju Sverige och Sverige är inte en del av EMU, men vi är ändå väldigt beroende av hur EMU utvecklas. Så kommuner och regioner i Sverige och för övrigt inom hela unionen kommer att påverkas av om den monetära unionen fungerar eller inte. Och därför är det också för alla länder intressant att kunna följa och påverka utvecklingen inom detta området.